Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida, ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Den här veckan har jag faktiskt tagit in min vapendragare som alltid ställer upp i vått och torrt. Och det är Malin, men nästa vecka så kommer ett avsnitt med Karla, fortsättningen på hennes livshistoria. Men nu det här avsnittet, ni får se vad som kommer att hända och vad vi har att berätta. Men vi hälsar hjärtligt välkomna till Malin. Hej Malin, hur är det med dig? Hej min make. Hej min frugan, eller kärringfan som jag brukar säga. Ja, gubbjäveln. Ja, är det bra med dig? Ja, det är jättebra med mig. Ja, vad har vi ställt till med här för 9 dagar sedan? Ja, ungefär? är vi nygifta? Vi är nygifta och vi är... 12 år in i förhållandet så är vi gifta till slut. Så är vi gifta till slut faktiskt. Och det var jättemysigt alltså. Så fin dag hade vi och det var verkligen, och det var ju min födelsedag också. Ja. 24 maj, så vi slog 2 flugor i en smäll. Jag tänkte, då glömmer jag aldrig datumet. Man är ju inte helt blåst i huvudet. Då vet man ju alltid när man har årsdag i alla fall. Det är när man fyller år. Ja, då vet som man. lillebrorsan sa. Ja. Din lillebror sa ju det. Ja. Han frågade ju om det var därför han var smart. Ja. Men det är ju ändå du som brukar komma ihåg våra datum. Jag vet. Det var så kul att han bara, var det därför? Och så säger han då till Nick och bara, ja, farbror José, han är inte dum, han inte. Nej. Men det var lite roligt faktiskt. Ja, men... Vad tänkte du? Ja, vilka hade vi med då? Det var ju... vilka hade vi med? Det var ju en vigsel vi hade. En vigselceremoni ja. Nere vid våran lilla älsklingens plats. Dexter, våran hund som gick bort för 1,5 år sedan, lite drygt. Ja. Och det var hans lilla gräsplätt vid vattnet här. Ja, men det var vårt smultronställe. Ja, våran smultronställe. Förutom vårat... andra. Ja, men ja, skitsamma. Vi behöver inte gå in på detaljer där. Det var lite viktigt. Ja. Lite viktigt höll jag på att säga. Det var lite viktigt med det. Ja. Det var lite oviktigt. Nej, men det som var så kul, det var ju att det var ju helt sporadiskt. Vi kom ju på det typ en vecka, 8 dagar innan, 9 dagar innan ungefär. Att för mina föräldrar skulle ju komma om en vecka. Vi kom på det på torsdag och torsdag veckan därpå så kom de. Och då ringde jag ju lillebrorsan och berättade och sa, och då ville de ju komma. Han började ju kolla flyg och allt direkt. Men mina föräldrar och min mormor som är 93 bast visste inte om det. Det var en överraskning. Din mormor visste inte heller om det. Nej. Det var ju också en överraskning. Och de som var på våran vigsel, det var ju då min mamma, min pappa, min mormor, min lillebror och min brorson då Nicolas. Han är äldst. Sen stannade ju de andra hemma för tyvärr hade vi ju inte plats för alla och så var det så kort varsel så att det finns ju en uthyrningslägenhet här i huset som man kan hyra. Men den var upptagen. Den är upptagen fram till september. Sen var ju din mamma, din mormor, min bror, din storebrorsa, Rickard som är nära vän till familjen. Ja. Och så var det ju Dexters tjej. Ja, precis. Och det är ju Lusen då. Dexters tjej, det är Lusen. Och hennes mamma, Melina. Ja. Och vi hade supertrevligt. Och så den personen som vigde oss då. Det var ju jättebra att vi fick ta på någon. Ja. Det är perfekt. Ja, så det gick fort. Det gick fort. Ingen planering här inte. Nej. Men vi hade ju tänkt då. Det var ju så vi hade tänkt. Från första början var det ju tänkt att vi inte skulle säga det till någon. Och att vi skulle bara och gifta oss någonstans. Typ. Ja. Men det kändes lite så där eftersom våra mormor ville ju vara med om något sånt där. Det viktiga var ju att din mormor skulle vara med och min. Och din mormor. Att det var det för vi hade ju inte tänkt att vi skulle bara göra det, du och jag tillsammans. Ja, men då var det ju bara
då blir man ju ändå att man vill ju att alla ska få komma. Jo, fast det vart ju ändå alltså bara de närmaste och jo, familjen. Men att man vill att hela familjen ska komma. Ja, så då vart det ju inte ändå alla i familjen, förstår du vad jag menar? Så att det vart ändå så... Jo, men det var jättemysigt och så beställde vi men catering. De kollar ju live. Ja, de kollade live, så Nico, då min brorson, hade ju hand om det och han var ju superduktig och han la ner hela sin själ i det där, så att det var ju... Jo. Nej, han var jätteduktig och jättestolt. Jo, han är ju jätteduktig på att filma och ta kort. Jo, och han är ju, vad är han, 10, 11? Ja. Där kring 10-11. Alltså han har så många barn så jag glömmer ju bort datumet. Ja. På alla, eller åldern. Inte datumen, för den finns i kalendern. Ja, så det skulle jag aldrig minnas i alla fall. Nej, men det var jättekul. Alltså det var så mysigt. Och så sen då åkte de på söndag på dagen tillbaka till Uppsala och till Stockholm. För min mamma och pappa och mormor bor i Uppsala. Lillebrorsan bor i Stockholm. Och vi hade så mysigt. Alltså det var verkligen en bästa dagen i hela mitt liv. Ja, det var perfekt. Det var precis som jag ville. Ja, och det är det som är huvudsaken. Att du fick den dagen du ville. Precis som du ville. Det var mitt och det kommer att komma upp. Vi ska lägga upp ett kort på oss på Norrlands skuggsida på vad heter det här Instagram också sen på TikTok. Ja. Kan jag lägga upp så folk får se lite sådär om ni är nyfikna på hur snygga vi var. Riktigt kexiga. Ja, det var riktigt snyggt faktiskt. Ja, du hade ju klätt upp det så jävla bra. Vi skulle ju inte visa varann innan. Nej. Så du visste ju inte hur jag skulle klä mig, så jag hade ju redan valt vad jag skulle ha på mig. Ja. Men sen när jag såg vad du skulle ha på dig. Ja, du var tjuvkika. Nej, för du bara, jag ska bara visa den här. Först typ som skjortjackan eller... Ja. Och jag bara, jaha. Då bara visar du mer och mer. Ja, men det var ändå tur för du hade så svårt att bestämma vad du skulle ha. Jo, så då var det ju tur ändå. Tur i oturen, för då kunde jag som gå efter. Men du visste inte hela utstyrseln. Du visste bara färgen och en viss del. Ja, okej. Ja. Så att, det blir bra. Så det blir bra. Så ja. Nej, så att det har varit jättetrevligt. Förutom att det har varit skitväder. Ja, fast vi fick ju soligt. Ja, vi fick soligt just den stunden. För annars hade det regnat varje dag. Ja. Och sen vart det uppehåll. Så vi hade riktigt tur. Soligt men blåsigt. Men det var nere vid vattnet. Så. Men det var fint för att det blåste lite. Ja. Bilderna var jättefina då. Jo, brorsan tog ju jättefina bilder. Ja. En riktig proffsfotograf. Ja, helt. Och det måste jag säga, det är lite besviken. För jag la ut på Facebook, finns det någon som kan hjälpa mig, höra av sig till mig eller någonting. För jag behöver hjälp på lördag för fotningen och sånt där, för att någon kunde fota. Men jag kan säga, ingen av mina, vad det nu är, flera 100 vänner jag har på fejan eller någonting, hör av sig. Okej. Så att då vet man. Ja, men det är väl det typiska. Den enda som ställde upp och hjälpte mig med maten och det var ju en nära vän. Ja. Och han gör alltid det. Det är liksom, det var ju som aldrig, det är aldrig något problem om man frågar om sådana saker. Han gjorde ju till din mammas 50-årsfest också. Ja, men precis. Det var ju bra. Jag nämner inga namn eller någonting för jag har inte frågat om det är okej att jag säger namnet, så det är därför, av respekt. Sen kanske skattemasen vill kolla, jag vet inte. Man vet aldrig. lite sådär. Nej, skämt åsido. Jag köpte råvarorna och sånt där, så lagade han maten. Det var ju som inget mer med det. Nej, men han ställde upp. Han ställde upp och det räknas. Ja. Så det handlar ju om att ge och ta. Yes. Det är ju så. Ja, Malin. Du vet ju att jag lovade ju sist att jag ska berätta om min livshistoria. Börja berätta om den. Ja. Det kommer du ihåg? Ja. Och jag är ju så här att har jag sagt någonting fast jag har jättesvårt och det känns jättejobbigt. Och jag har ju pratat med
många om det här och jag har ju pratat med dig också och du förstår varför det känns jobbigt. Jo, jag förstår. Så kommer jag göra så här att jag kommer att ta det stundvis. Jag kommer att börja berätta stundvis och så sen fortsätter man. För det blir väldigt påfrestande kan jag säga, speciellt vissa saker. Men jag kommer inte gå in på exakta detaljer och sådär. Nej, men det var ju det du sa, att du skulle ta det lite. Jo, och då tänkte jag börja med då kanske att berätta lite. Ja, du vet ju typ i stort sett det mesta. Ja, det mesta, men inte allt kanske så, eller jag har ju berättat allt, men det kommer ju upp grejer hela tiden. Ja, ibland jag undrar efter 10 år, då fick jag höra något nytt. Ja. Och nu efter 12 år så fick jag höra något nytt, så att det verkar ju ändå, man vet ju aldrig när det kommer upp något nytt. Och jag hade kunnat lyssna på din historia flera gånger. Ja, men jag tänkte börja så här då. Jag heter José, jag är nybliven 48-åring. Gammelgubbe, fy fan. Ja. Satan, 285. Nu får jag ta hand om min gammelgubbe. Gud, nu får jag ju ångest. Sluta nu. Nej, jag skojar. Jag är 48, men jag ser ut att vara typ 32, så det är lugnt. Så det är ingen fara. Och det är inte jag som säger det är folk som säger det. De säger kring 30, ja, lite över 30 där kring. Jag säger 38. 38, ja. Jag ska ta bort det från testamentet. Ja, okej. Det är fan 10 år det. Ja, jag vet. Nej, men det är så. Men jag är 48, jag är född 1977 i maj månad, den 24 maj. Och jag minns från att jag var, om jag säger så, 77, 78, 79, 80, 81. Från 81, 80 lite svaga minne, men 81 och framåt minns jag med. Då var jag ju 4 år. Ja. Och jag har ju saker som har satt sig fast i näthinnan, om man säger så. Så att, men jag gick i en katolsk skola. Där mina lärare var nunnor. Och de hade ju så här nunnekläder som om man ser så här nunnor från Italien, inte som diakonisserna här riktigt. Men en nunna. Är det inte som klänningar typ? Ja, prästerna har ju likadant, fast de har ju annat som dinglar där. Så att det är ju, ja, om man säger så. Så att det är, ja. Så att, nej men jag gick ju på en katolsk skola, privat skola, för det finns ju i Chile då, jag kanske ska nämna det också, Chile. Ja. Jag är född i Chile, men min familj är ju från en by i Italien som heter Cesarego. Yes. Det är mitt efternamn, vårat efternamn kommer ifrån. Och från pappas sida, från mammas sida och från pappas sida är ju farmor också italienska. Så att det är ju, jag har ju alltid haft, eller ja, större delen av mitt liv haft italienskt medborgarskap och allt sånt där. Ja. Men det spelar ju ingen roll, för jag hade ju chilensk också, men det har jag aldrig förnyat sedan den gick ut. Nej, det är ju, du förnyar ju pass och sånt. Jag förnyar mitt italienska pass. Som du måste göra snart. Jag har ju fortfarande chilensk medborgarskap, men jag har inga ID-handlingar därifrån eller någonting överhuvudtaget. Jaha, det visste jag inte ens. Nej, jag har ju bara mitt italienska pass. Det som är, det grejen var, när vi kom till Sverige, då fick man ju ta så här familjefoto, alltså till passet. Så i passet, familjefoto? Ja, i passet, det är ett familjepass. I passet så är det mamma, jag, mellanbrorsan och lillebrorsan. Okej. Och de var ju typ 1 år, 2 år gamla. Mm-hmm. Så att det är det enda ID-handlingen. Jag har haft ett ID-kort därifrån, men ingenting som jag har kvar. Jag vet inte ens om jag har mitt bankkonto kvar där. Nej, jag hade lite doleros, eller pesos,
som det är i Chile. Men har du inte koll? Försvinner det då? Eller? Ingen aning. Jag vet inte. Jag bryr mig inte faktiskt om jag ska vara riktigt ärlig. Alltså, jag vet inte. Nej. Jag har ju aldrig varit tillbaks till Chile under min uppväxt eller någonting, fast jag har haft möjlighet att åka dit. Men jag har inte velat, och jag har förklarat för dig varför också. Sådär. Jag vet inte hur jag skulle reagera eller hur det skulle kännas att komma dit efter allt trauma och allt sånt där man har upplevt och sett och sådana här saker. För jag är ju uppvuxen under en diktatur. Ja. Under Augusto Pinochets diktatur. Det har vi ju pratat om lite tidigare. Och det är ju förståeligt att det känns jobbigt. Ja, så att man har ju sett vissa saker och varit med om vissa saker, så att det är ju, eller upplevt vissa saker, så att det är ju, det kändes inte riktigt, jag vet inte, jag som inte vet. Det enda som har dragit mig i sådana fall, om det skulle vara så, det var mormor och morfar och min gudfar. Miguel, men morfar gick ju bort. Min gudfar gick ju bort, min morbror alltså. Ja. Han gick ju bort i lungcancer. Fast han hade aldrig rökt i hela sitt liv eller något sånt där. Fast tydligen så spelar det ingen roll. Nej, man kan ju få det ändå. Och det är ju så jävla hemskt att det drabbar någon då som aldrig har rökt. Ja, och morfar gick ju bort jag tror att det var delvis Alzheimers och så någonting annat. Ja. Och tyvärr så har vi det i familjen, så att det är ju, mamma har ju tyvärr drabbats av det lite grann, men det kan vi ta någon annan gång så där, för det känns lite... Ja, men nu pratar vi ju ändå om... Ja. Så att, nej men jag bodde med mormor och morfar tills jag var 7 år. Okej, får jag bara fråga en sak? Var det diktatur sedan du föddes? Ja, diktaturen startade 11 september 1973. Okej. När de störtade Salvador Allendes regering. Ja, så var det. Ja. Okej. Med hjälp av USA. Så att det var ju, men vi bodde ju hos mormor och morfar, för mormor och morfar har ju ett hus, eller ett 5-våningshus. Mitt i stan i Valparaiso. Det är de största hamnstäderna i världen. Eller har varit bland en av dem. Jag vet inte hur det är nu, men då var det i alla fall. Jag har ju sett huset utifrån. Ja, den är byggd 1920. Frysit fast någon gång. Men den har stått emot flera jordbävningar och grejer. Och morfar fixade ju alltid med huset. Alltså det var ju lägenheter i varje våning. Sådär. Ja. Och det var ju 4 våningar högst upp, och vad ska man säga, taket var det ju också en lägenhet. Vad heter det? Page? Nej, vänta nu. Eller vindan? Nej, jag vet vad det heter. Nej. Skitsamma. Jag säger när jag kommer på. Ja, då får du klämma ut det. Så att det var ju uppe på vindan, brukar jag säga. Men där kunde man gå ut på taket på den tiden. Ja, men det har jag sett en bild ifrån. Och det var ganska högt. Man tänkte ju inte på det, för jag var ju ganska kort. Ja. Eller jag är ju kort fortfarande. Ja. Men då var jag ju ännu kortare. Nej, var det? Ja, och jag nådde ju upp till just lite över midjan. Över takkanten. Okej. Så att, och ändå stod man ju ut och tittade ner, för man tyckte, vad häftigt. Och så tänkte man, vad fan om man var Stålmannen typ, eller något sånt alltså, där. Fatta, du hade ju kunnat men föra. Ibland får man ju sådana där knäpp, du vet, som... Jag tänker bara, för jag har ju själv hållit på när vi var utomlands, när jag var liten. Ja. Då höll ju jag på att klättra upp på balkongräcket. Ja. Och alltså vi bodde ju på ett hotell med väldigt högt upp. Ja, hade det inte varit för att min bror tog fast i mig och ropade mamma, typ. Ja. Så hade jag ju... Jo, men det har du berättat, och det har din mamma också berättat. Så och jag det är ju inte konstigt om man... En eloge till din bror. Ja, men gud så att det var ju... Han hade ju lika gärna kunnat bara, mamma hon håller på att ramla här. Ja, mamma hon klättrade över och så pluff, så det. Ja, hon skulle hoppa ner i poolen, så att det var ju... Ja, så ligger hon där nere som en pannkaka. Ja. Men tur att du inte gjorde det. Ja. Tur att han tog tag i det. Ja. Men jag kan säga, det är som mellanbrorsan. Jag vet inte, det är väl säkert därför han är som han är i huvudet också. Att han klättrade upp, för
De beställde från någon möbelsnickeriaffär, alltså en snickare som snickrade speciella sängar, alltså efter hur mamma och pappa ville ha dem. Ja. Och den här sängen var som en jättespjälsäng. Okay. Med Ja, men det var det. Alltså. Jag får en bild på att det är en vuxen som ska ligga. Ja, men det var en 90-säng. Ja. Men fram till sängen, alltså då var det skötbord med byrå som var monterat på sängen. Och sen runt om var det räcke. Och så under sängen var det lådor för man kunde ha kläder, leksaker, du vet. Ja. Ung fan där alltså. Han klättrade ju varje gång. Man kunde ju tro att jag skulle bli världens bästa målvakt. För jag slängde mig och tog tag i han och typ... Men ändå dunkade han huvudet, så det är väl därför han är som han är. Ja. Då har vi förklaringen då. Nej, men lite kul. För då var det ju liksom att, byter man madrassen på den sängen sen, då har han en vanlig 90-säng. Okej. Du menar man är äldre. Ja. Och man kunde sätta säkert 5 ungar. Jag kanske tänker, alltså jag får en bild på en... Men en vanlig 90-madrass som du lyfter i en sängram. I en spjäll. En sängram som de har byggt till en spjälsäng, fast den går att transformera, alltså göra om. Ja, så man tar bort det sen. Ja, det är klart. Ja, han ska inte ligga där i ett jävla räcke tills han är typ 50. Ja, men det är ju det jag menar. Jag får en bild. Som man säger jag får en bild av det. Ja, om man säger så. Du vet, han vägde ju för fan 4,7 kilo när han föddes. Tur att mamma fick göra kejsarsnitt. Så har du 6,4 kilo? Nej, 4,6, 4,8, 7-8 där i kring. Alltså hon höll ju på att dö när han föddes. Ung fan. Så att det var ju... men taket då i Chile? Ja, taket där, jag såg Loft? Min kusin. Loft. Ja, typ. Är det? Nej, det är inga tomtar på loftet. Nej, men skitsamma. Ja, men typ. Alltså, då stod jag med min kusin. Ja. Han bor ju i Nya Zeeland. Ja. Jag brukar ju snacka med honom då och då sådär. Han är så jävla speciell. Men han är snäll. Ja. Så att, vi stod ju alltid där och typ vi får ut och cykla. Du har ju sett någon bilder när jag är ute och cyklar med min limpa cykel. Ja. Jag hade växel i mitten, så 3 växlar och så hög styr och så limpa sadel. Ja. Som det var på 80-talet. Ja. Alltså de var ju skithäftiga. Nu finns de i värsta cyklarna och kostar ju fan flera jävla 1000. Alltså sådana här modeller, fast de har gjort om dem nytt. Jaha. Så att det var häftigt. Och sen hade jag en trampbil som jag satt i, en riktig racerbil som man satt och trampade, men eftersom jag var så kort så nådde inte jag fram till pedalerna. Nämen. Så Moffa kom ju på den briljanta idén så att han tog en toasitslock. Okej. Gjorde om den, för de är ju lite längre. Ja. Gjorde om den och så satt han som bakom han flyttade fram ryggstödet, han gjorde som ett extra ryggstöd och då nådde jag ju tramporna. Men så det var ju skitbra. Moffa. Men Moffa var så påhittig. Ja. Och allt. Jag kommer ihåg när han klättrade ut genom... någon gång han hade klättrat ner från taket och stod vid sidan av huset. Han hängde på en jävla räls. Eller så är det hänggrej, du vet. Som när man klättrar. Jaha, okej. Och så stoppade en sån där ställning som man hade krokat fast på taket. Med rep ner. Och så var det en planka på den tiden, du vet. Ja. Och så stod han där och fixade till huset när det hade varit någonting. Han drog ju runt huset så här typ järnstolpar eller någonting för att den skulle hålla ihop sig för jordbävning. Ja. Och genom huset, för det var ju så här, jag kommer ju ihåg, det var jättemysigt hus och så här långa korridorer, franska balkonger och ljushall och så här. Och så byggde han ju övervåningen där på taket. Loftet där. Ja. Tomtar på loftet. Så att där, vad heter det, så han kunde ju bara mitt i allt stå där och hänga, men du vet, huset. Mitt i allt stå där och hänga, det lät lite kul. I huset där så var det ju järnvägsräls som gick igenom. Som höll huset från en sida till den andra. Alltså järnvägsräls? Ja, men typ alltså sådana här balkar. Mitt i huset? Ja, alltså från en sida till den andra på huset. Och det var ju alltså det var ju, man byggde ju så förr i tiden. Okej. För att det skulle hållas stabilt. Ja, okej.
Ja. Alltså jag säger att det såg ut som järnvägs... Jo, jag får ju rälset, en tågräls. En tågräls, fast det var väl en järnbalk eller av något slag. Men det såg ut som en sån. Ja, Men du vet, jag var liten, min fantasi bara, tåget kommer typ. Jag trodde ju för fan att det var gubbar i tv-apparaten när jag var liten, så att jag skruvade ju isär baksidan och fick jävla stöt för jag skulle ha ut lillapisen som var där inne. Jo, du och dina apor. Ja, och så hittade jag en sån där gul transistor i tvn. Det var ju sån här tjock-tv, du vet. Ja. Och så skulle jag dra i den, då fick jag ju en stöt. Inte fan visste väl jag trodde ju att han var där inne. För den var ju gul. Jag tänkte, en banan. Han höll ju en banan och så där, du vet. Det var ju, barnfantasi. Du trodde väl att det var folk i radion också, så att det var ju som satt där inne och pratade. Du, så gammal är jag inte att vi hade ens radio. Nej, men du sa ju någonting. Nej, att du jag skojar. Alltså, du berättade ju att du trodde att det var någonting i någonting. Och jag bara, jag trodde också det. Jo, men alltså, jag trodde säkert också att det var folk i tvn. Alltså, jag trodde att det var små gubbar när jag var liten. Det är ju inte konstigt. Nej, men vad var jag? Typ 3-4 år, 5 år. Och jag där med skruvmejseln och skruva. Men jag gillar ju att skruva i grejer, i teknikgrejer. Så. Jo. Men det var ju väldigt roligt. Sen det som var mindre roligt kanske, fast jag gjorde det för att jag tyckte jag ville se vad som hände. Jag var väldigt nyfiken som liten. Jag stoppade skruvar i eluttaget, eller spikar. Ja, det var ju... Då fick man ju en jävla kyss. Men hade du fått höra att du inte... Alltså... Ja, jag bara, inte göra så där. Jag bara, okej. Då är det klart. Undrar varför. Jag ska testa. Bara, vart man ju fan elektrikuterad. Nej, men det var så här små grejer. Pappa var ju brandman. Ja. Fast han är ju byggnadsingenjör egentligen. Fast i Chile är ju brandmännen frivilliga. Alltså du betalar en medlemsavgift för att vara brandman. Du har ju sett ett program om det. Och han berättar ju också. Ja, och de får ju ingen lön eller något sånt. Nej. Så att det enda de får det är liksom åka från jobbet, de har en radio, hör om ett anrop eller om de har pass. Alltså de ska ju skift. Ja, alltså det är ju så jävla fint. Ja, alltså... och de vill inte ha lön heller. Alltså de har ju fått erbjudande, men de vill inte vara ägda av någon. Nej. Av någon regering eller någon, utan de har ju en organisation. Och de säljer lotter och fixar till olika arrangemang för att få in pengar för att driva verksamheterna runt. Ja, men du vet... Sen får de ju donationer från andra länder. Sverige har ju någon brandstation som de är faddrar till. Italien, det finns jättemycket italienska brandstationer där. Alltså franska, spanska, tyska och sådär. Engelska, och så de får ju donationer typ till brandbilar och typ, eller ta över gamla brandbilar härifrån var det så. Men nu har de ju nyare grejer, alltså nytt. Men det är ju 80-tal. Ja. Pappa hade varit, när vi kom till Sverige, hade han varit brandman drygt i 20 år. Ja, men... Jo, nej men då började jag... Vi hade ett matrum i mormors, där de bodde då i lägenhet, eller i deras hus, i lägenheten, för det är olika våningar, du vet. Ja. Och ett stort så här matbord, du vet, kunde ju sitta 1, 2, 3, 4, 5, typ 14-15 pers. 16 om man klämde sig ihop lite sådär. Ja. Du vet ju familjemiddagar. Ja. Så här, stora familjemiddagar, födelsedagar och grejer. Och jag ville att pappa skulle komma hem. För det var någonting vi skulle göra. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var vi skulle göra. Men jag började elda under bordet. Jag visste fan. Det har du berättat för mig. Och det har ju morsan också berättat åt dig. Med tidningspapper och grejer och tändstickor. För jag tänkte, men då kommer ju brandkåren. Då kommer pappa. Ja. Alltså snacka om att man var helt jävla fucked up i huvudet redan då. Vart han arg? Eller kom han ens? Nej, de var skitsur på mig. Jag förstod inte varför. Men jag förstår ju det nu, så hela huset hade ju kunnat brinna ner. Fy fan. Alltså förstår du, som barn, vad du får för dig för idé. Typ gubbar i tvn. Om jag eldar så kommer pappa för att han är brandman. Typ. Ja, fast det är inte så konstigt. Nej, men tänk om jag hade börjat bygga ett hus och tänkte nu kommer farsan med sitt företag för att han är
ingenjör. Man bara alltså... Jag ska börja bygga ut. Förstår du vad jag menar? Jo. Det var ju liksom... Men det var ju fan alltså. Jag hittade ju på allt jävla möjligt. Men det var ju där din mormor och morfar bodde. Ja, vi bodde ju med dem. Men du själv... Nej, med mamma och pappa. Ja, okej. Men du har väl bott med dem själv också? Ett tag bodde jag själv med dem, men det var ju för att mamma och pappa jobbar ju och pappa pluggar samtidigt. Okej. Så att, du vet, pappa var väl inte mer än 27-28 när vi kom till Sverige. Ja, visst ja. Det var något sånt han nämnde åt dig. Han är född 58 i alla fall. Jo, men han berättar ju. Så att han pluggade ju då. Mina föräldrar har ju varit gifta, alltså varit med varandra i 50 år. Ja, satan ja. Ja, de har varit gifta i 50 och varit ihop i 40, alltså de varit ihop alltså tillsammans. De gifte sig efter 2 år, eller? Ja, ungefär. Ja. Och så sen gjorde de det igen för det vart ju någonting med pappren och så där, du vet där. Det är ju så mycket korruption, eller det har ju varit så mycket korruption och sånt där. Ja. Men hon var ju då gravid med mellanbrorsan, tror jag att det var. Eller om det var med yngsta bror. Ja, men någon gång där 94. Någon gång gifte de sig 94, 95 för mellanbrorsan är född 85 och lillebrorsan är född 86. Okej, 94, 95, 30 84. 84, det var det jag tänkte. 84, annars är du 85, sorry. Då är det 40-41 år sedan. Jag tänkte, för annars hade du varit 30 år sedan. Ja, men de har varit typ gifta 50 år. De varit ihop i samma veva jag kom till, så att jag måste väl ha varit en sprucken kodis eller något. Så att, jag vet inte, men 48 år hade de varit ihop. Ja. Alltså de träffades. Jo. Ja, är du med på vad jag menar? Ja, jag är med. Jag är med. Så att det var ju det. Ja, men tillbaks till det här med skolan då. Jag gick ju en katolsk skola. Jättesträngt, alltså privatskola. Där du får liksom betala för varenda liten penal i skolan. Alltså sudd, penna, block, böcker, uniform. Jag hade ju skoluniform. Och då var det så här strikt. Alltså måndagar då var det vit skjorta. Ja. Och svarta strumpor. De kollade det. Men visst var det nunnor som var lärare och så? Ja, det var nunnor som var nunnor. Och nunnor känns ju som att de ska vara så snälla och så. Förstår du vad jag menar? Så att det ska vara så... Jo, men det fanns vissa som var väl snälla, men det var ragater hela bunten. Om man säger så här, det var ju ett sånt där konvent eller nunnekommission eller jag vet inte riktigt vad det kallas. Alltså själva hela samfundet, det var ju nunnor från Ecuador. Okej. Så att det var en skola i Chile, fast de kom ifrån grunden från Ecuador. Eller något sånt där. Men det finns ju från olika länder, alltså så här. För Chile är ju ett katolskt land. Ja, men jag förstår. Sen finns det ju vissa som är lite mormoner och vissa som är lite... men det förstår man. Som i alla länder och så där. Ja, men jag kan säga så här. Stryk fick man i skolan. Väldigt mycket. Okej, alltså, på vilka... Ja, men sa du någonting eller typ hade du en godis i munnen på lektionen eller var du inte tyst och pratade på lektionen om du inte var tillsagd, då fick du alltså, då drog de dig i polisången. Jag har ju visat dig hur de gjorde. Eller i örat. Och var det något annat som var lite värre, då fick du lägga fram händerna. Så slog de dig med pekpinnen. Ja, och fy fan. Så att det var ju, jag kan säga, jag var busig och jag fick stryk som fan. Men jag kan säga, min mamma har alltid varit, oavsett, hon backade upp mig. Hon bara, varför? För de satt tuggummi i håret på mig för att jag tuggade tuggummi. Ja, visst. Ja, och då får ju morsan dit och skällde ut dem och så tog hon tuggummi och satte den i huvudet på nunnan. Jo, hon skyddar ju dig. Men jag förstår. För det där är ju som bara, de ger ju igen. Jo. Det är ju inte någonting, de lär ju inte. Men nej,
Alltså, man lär sig inte av att bli agad. Nej. Man blir... Där blir du bara mer frustrerad och arg och bygger upp att du själv kommer göra samma sak. Det var det jag tänkte och det var ju samma sak på rasterna. Du får ju ingen lunch där eller någonting utan det finns en kiosk i skolan där de säljer godis, dricka, mackor. Okej. Annars har du med dig en matlåda typ. Men det var inte den som hade med mig matlåda. För jag hade ju alltid pengar i fickan. Jag fick ju antingen av morfar, mormor eller mamma och pappa. Så det. Vet, jag har varit väldigt bortskämd. Ni har ju haft det ganska bra. Vi hade väldigt bra ställt. Om jag säger så här. Jag hade en bil som hämtade mig hemma på morgonen. Skjutsade mig till skolan. Hämtade mig på skolan. Körde mig till mormor och morfar, farmor och farfar. Till affären om jag ville. Ja. Eller hem. Alltså sådär. Jag kunde bara säga jag ska dit. Han var tvungen att köra mig dit jag ville. Det var ju därför också din pappa kunde jobba som brandman. Ja. För att han berättade faktiskt det här nu när de var här sist. För jag var tvungen, eftersom jag har ju hört förut om det, att de jobbar frivilligt. Men sen nu när vi såg dokumentären, då kom jag ju som på det där igen. Och då vill jag fråga lite Francisco. Ja. Och han sa ju det att det är ju inte, har man det inte bra, då kan du ju inte jobba som det är frivilligt. Då har du ju redan, då måste du ju jobba och tjäna pengar. Ja, då har du 2-3 jobb typ. Ja, men precis. Så att han jobbade ju för ett ställe, om man ska jämföra med Sverige, det är en blandning av Vattenfall och till exempel Luleå Energi. Och det var han ju chef och så sen jobbade han åkte ut och eftersom han var ju byggnadsingenjör. Ja. Sen har han ju jobbat i världens största koppargruva och haft typ 5000 gubbar under sig. Ja, visst Och sådär. Men det kan jag berätta lite längre fram när man kommer fram i tiden. Ja, när du... Ja, men skolgången, alltså jag kommer ihåg, det var alltså uniformen på måndagar. Uppställning 08:15 på skolgården, för skolorna där det är ju inhängande skolor. Alltså du kan inte gå ut, när du väl kommer in i skolan, du kan inte gå ut. Om du inte mutar vaktmästaren eller någonting. Alltså Jesus. Den som står vid porten med någon slant eller någonting. Som givetvis jag kom ju på att man kan göra. Så att då kunde han släppa ut det, så kunde man dra iväg och typ komma tillbaks. Och sådär. Men då var det så här uppställning, måndag morgon, 7:15. Då läste de från Bibeln och bla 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 och så sjöng man nationalsången. Ja. Varje måndag. Varje jävla fucking måndag. Gud. Och då kollar de. Är håret tillräckligt klippt i nacken från skjortkragen? Naglarna väl? Är byxorna välstrukna? Skjortan välstruken? Vad har du för strumpor? Har du svarta strumpor eller gråa eller blåa? Du fick inte ha något annat än svarta strumpor på måndagar och vit skjorta. Men fick man ha snaggat hår då? Ja, du fick ju ha militärfrilla kallar man det för, eller polisfrilla, så här typ kortklippt på sidan. Och man ville ju klippa så kort som möjligt på sidan så man inte fick ta på polisongerna. Men då blötte de tummen istället och så drog de det polisongerna. Men tänk om man har en sjukdom som gör att man inte har hår då? Ja, men du fick inte ha långt hår. Okej, så du fick vara helt utan snaggad? Ja, du fick vara snaggad, du fick vara kort, men du fick inte ha långt hår. Ja, okej, jag tänkte... Alltså längre hår som gick nedanför örat. Alltså... Okej, jag tänkte, du vet, att det var att du ändå skulle ha en frisyr, fast du skulle ha den välvårdad, för om du då inte hade haft håret, då är det inte... Ja, nej, men då var det ju som... Det fanns ju de som var snaggade, de som inte kanske hade råd att gå och klippa sig ofta. För du var ju tvungen att ha kort frisyr. Ja. Och tjejerna fick ju ha uppsatt hår. De fick ha klänning som skoluniform, alltså en skoluniformsklänning. Ja. Vit blus, klänningen på, slips, höga strumpor och svarta skor sådär. Sen när det var gympa, då fick du ju ha, då hade ju skolan egna gympakläder, alltså overaller. Om vi säger en så här tracksuit. Med skolans logga
Och det var liksom, du fick ju köpa det. Det var ingenting du fick av skolan. Du fick köpa det och det skulle du ha den dagen du hade gymnastik. Alltså du måste ha det? Ja. Och om inte annat så fick du ha på dig skoluniform, byta om. Och det fanns ju inte speciellt någon omklädningsrum eller grejer heller så. Nähä. Och vattnet var ju inte varmt. Det var ju kallt fast det var privat. Du betalar för, men de snålar ju. Du vet, de vill ju tjäna pengar. Alltså gud. Ja. Men du såg ju den här svenska familjen som bor i USA. Jo, att de får köpa allt till skolan och till lärare, pennor och allt sånt. Jo, alltså det var ju så sjukt. Alltså, man ska börja terminen, ny termin, och föräldrarna har fått en lista på vad barnen ska ha med sig. Ja. Och då är det också saker till läraren. Ja, absolut. Alltså, så var det ju. Och det var ju inte bara vilket märke som helst. Eller bara, med färgpennor. Nej, det ska ju vara ett visst märke. Det ska vara det de vill ha liksom. Sen var det ju så här att vi fick ju, vi hade ju lektioner och så här och allt möjligt. Så hade vi rast och lunch och du hade ju en kvarts rast. Sammanlagt hade du typ 45 minuter. 20 minuter, 30 minuter lunch. Du hade en lång rast på en kort rast på förmiddagen om jag inte minns fel. Sen hade man lunch typ 20-30 minuter, 25 minuter. Okej. Äta och så leka samtidigt. Sen var det in och jävla om det inte var i tid. Hur lång var skoldagen? När började det? Vi började 8:15 och slutade tror jag 3:00. Okej. Var det alltid samma tid varje dag? Alltid samma tid varje dag. Sen var det olika event på skolan som du fick delta i. Olika tillställningar där du fick typ från varje klass valdes det ut vilka som skulle dansa, göra en viss dans eller göra en viss grej och typ klä ut sig. Uppträdande och sånt där. Klä ut sig? Ja, men till nationaldagen då skulle det typ nationaldräkt, alltså klä ut sig som en sån, eller för det finns ju olika, du har ju de här, vad ska man säga, du har sån här som ser ut lite som en cowboy med hatt och kläder. Ja, men jag har ju visat det och så stövlar med sporrar och så ska du dansa nationaldansen och sånt där. Sen har du, beroende på vart i landet du bor. Ja. Till exempel påsken, då fick man ju dansa hula hula. Och ha så här nät och bara över kropp och så, typ band runt huvudet. Men det var något som var frivilligt då, eller? Nej, det var liksom, någon dans skulle man göra. Uppträda. Okej. Där de satt lärarna och rektorerna och alla de här och bara, titta mina elever, titta det här, och föräldrarna fick komma på de uppvisningarna. Ja, okej. Sen var jag ju med i skolans orkest, alltså militärorkest. Ja, men visst. Där jag spelade piccoloflöjt. Var det frivilligt eller det var frivilligt och det gjorde man för att slippa gå på lektion. Ja, okej. Men du var jätteduktig ju. Ja, det var ju, jag spelade ju piccoloflöjt och så fick man marschera på Chiles Independence Day, vad heter det på svenska? Inte nationaldagen, utan självständighetsdagen. Jaha, ja. När de vann Stillahavskriget mot Peru, Bolivia och det. Och då skulle du liksom, och innan det också, alltså Stillahavskrig och sånt där, det var några stycken. Och då marscherar man och så står ju militärerna där och det står ju alla såna här höga auktoriteter. Ja. Och från skolan, varje skola fick ju ställa upp och man gick ju ganska långt. Det var väl en 8 kilometer och du vet, du var ju bara 7, 8 och 9 år gammal och gå. Liksom, jo, vi har ju sett på tv. Ja, jag har ju visat det på tv. Och så. Då hade man ju då hade man ju skolkavajen och på kavajen hade du olika beteckningar beroende på vilken grad i orkestern du hade. Eller och så spelar man piccoloflöjt och sånt där. Och så var det ju poliser, alltså som var, eller militärer, som kom till våran skola och liksom lärde oss. Och då var det liksom, du ska hålla takten, du ska hålla fotsteg, höger, vänster, takten, alltså när du går. Man går på, och så sen typ, när du går förbi dem, då ska du höja benen uppåt, så här. Du vet, alltså ben. Gud, det såg så himla svårt ut. Och det är ju... Tänk att bara hamna i otakt, alltså.
Ja, då kom de och så tittade de till det och sen fick du äta upp det. Typ. Och då kommer jag ihåg uniformen jag hade då. Det var ju, man har ju så här axelklaffar, man har ett band runt vänster armhåla, vid armhålan alltså som går runt vid vänster axel. Sen har du på mitten på kavajen på ena armen så har du ett märke. Sen har du alltså sådana här strips som man kallar runt olika gradbeteckningar och sånt. Vit sele, vita handskar i selet, svarta skor, vita byxor. Ja, värsta. Det var ju paraduniformen liksom. Och det skulle vara alltså tipptopp. Ja. Och din piccoloflöjt, den fick man polera och fixa till och så hängde det som en kopie heter det. Men det är en blomma, alltså Chiles nationalblomma ska det se ut som. Okay. Det kallas pompon, det är ju som en sån här grej. Ja, men det var ju liksom, och allt skulle ju vara alltså synkat och det skulle vara tipptopp helt enkelt. Och gjorde du inte rätt, alltså du fick smaka. Alltså ja, det förvånar mig egentligen inte. Han gick ju med snuten där, polisen där, han gick ju med en pekpinne. Okay. Och så gjorde du inte rätt, då fick du den där på benet eller på arslet sådär. Eller fick det inte armen. Dig till att inte vilja? Men jag tyckte att jag var ju ganska bra på det där. Så att jag fick inte det som han tyckte ju om mig. För du vet, jag är så där, jag kan som få folk att gilla mig. Jaha, ja. Sådär. Ja. Så jag snackade med honom, jag bara, polis, titta, fast jag bara, snutjävel. Ja, efter det som har hänt där, ja. Du vet, och då var det liksom, för mig var det ett sätt att inte gå på lektion. Jag ville ju slippa klassrummet. Ja. Och då hade man ju vissa tider under året, man fick ju, och sen hade man övning efter skolan. Och typ någonting du är bra på, någonting som ändå är kul jämfört med att sitta i klassrum. När du var med i orkester, alltså militärorkestern, skolorkestern, då var det ju liksom, då hade du vissa privilegier också. Okej. Man var lite mer privilegierad av skolan, om man säger så. Men jag kan säga så här, min mamma, alltså hon är väldigt sådär bara pang. För jag kommer ihåg, vi skulle måla olika länders flaggor. Alla fick välja en flagga och jag valde Jamaikas flagga. Ja. Det är ju grönt. 4 som trianglar i grönt, om jag ska förklara det. Så är det 2 som kryss. Det är som ett kryss i mitten. Och det är ju olika färger. Det är grönt, det är gult och det är svart. Och alla mammor som kom till sina barn satt ju jättehöga betyg på sina barns teckning. Eller ritning och sånt där. För där fick du ju betyg från, alltså du får betyg från årskurs 1. Alltså när du börjar första klassen. Och då var det 1-7. 7 var högst. Ja, alla satt ju 6, 7, 6,5, 7, 6,8 och du vet, morsan bara, den var ful. 3. Jag bara, tack. Det är typiskt mina. Ja, alltså tänk dig, jag hade ändå hyfsat bra betyg i skolan. För jag fick ju plugga hårt alltså det var strängt för att läsa hemma och sådär. Och så kom hon bara, nej, du hade kunnat gjort den bättre, den var inte så fin. Så du får bara en 3 typ. Och lärarna höjde mitt betyg. För att hon hade satt ett lågt betyg. På andra sänkte de betyget. Ja, så det vart ju plus minus. Win-win för mig liksom. Men jag tyckte ändå morsan, vad fan gör du? Nu har du chansen att ge mig en 7 typ. Bästa betyget eller någonting. Bara 3. Den var ful. Men hon är ärlig helt enkelt. Ja, men alltså förstår du. Hon är ju rak. Hon säger vad hon tycker och tänker. Det är ju precis som jag är. Ja, men hon har ju alltid varit så. Ja. Och du med brås ju väldigt mycket på din mamma. Jo, och jag tänkte, men alltså tänk dig, du är typ 8, 9 bast och så har du en chans att få en 7. För en 7 var inte så lätt att få i skolan, alltså om du inte var väldigt så här bara plugghäst. Och så har man chansen att få en 7, man bara yes, så bara 3. Och då var det ju så här, pappa bara, får du så här många 7, då får du så här mycket pengar. Aha, okej. Men då ligger du ju i också. Ja, då var det ju alltså en morot liksom. För att jag ska bli triggad och plugga.
Men jag var ju så här, jag vill inte plugga, alltså vad fuck det här liksom. Jag har aldrig gillat skolan. Nej. Och ja, det var ju så här, jag slogs jättemycket i skolan. Jag kommer ihåg, du vet, det fanns ju såna här, ja men där man kan snurra sig, inte romerska ringar, men en sån här bar. Ställning som du ställer dig och typ kan ju snurra en sån där. Och så göra pull-ups och, okej. Ja. Och allt sånt där. En stång som du kan... Ja, en stång. Ja, som... och jag hängde med, för då lärde jag mig att jag hängde med från knävecket med huvudet ner mot backen. Det var liksom bara wow, så skulle man dra upp sig liksom sådär hela vägen. Så kommer en ung jävel och biter mig på huvudet. Visst, ja. Biter mig på huvudet så jag får världens jävla sårskorp och blöder. Så jag ramlar ju från den där. Ja. Och jag varit så jävla förbannad så jag tar den här jävla fulungen och trycker ner han i sanden. Ja. Och drar han så hela munnen, näsan fylls med sand. Och jag slår han tills de kommer bara, ja, vem fick skiten? Jo, jag. Men han bet ju dig från Han bet mig på huvudet. Ja, men jag fick ju skiten för jag gjorde för mycket. Det är lite komiskt ändå, för nunnorna, lärarna, de ger ju igen på er för att straffa er. Ja. Men när du ger det igen, då får ju du ta skit. Ja, då fick jag ta skit. Då fick mamma och pappa komma. Jag höll på att bli avstängd från skolan och typ allt sånt där. Man bara, det är ju de som lär ut. Ja, det var en gång. Alla bara, det var inte han. Det var han som bet honom. De andra, du vet, de i klassen. De tyckte ju om mig. Jag hade ju massa vänner och sådär. Och typ, för jag var ju så här, ja men vill du ha det här? Eller, jag bjuder på godis. Jag är så här, det var inte för det, men jag har alltid varit så. Du har alltid varit så snäll. Och jag hängde ju med alla och de som var äldre och de som var äldre. Mina kusiner gick ju på samma skola. Som är lite äldre än mig. Ja, okej. Och de kom ju att försvara mig oftast. Min andra kusin, äldsta kusin, han var lite mer sådär, ja. Och det lite roliga är det att den kusinen, han är blond och blåögd. Typ. Eller han var men det var då. Inte... Farmor var ju ljus och blåögd, grön. Pappa var ju grön. Ja, din pappa är ju också, han är ju som ljus också. Ja. Och det var ju lite roligt. Fast min andra kusin, han ser ut som typ tomtenissen i Kalle Anka, typ den här lilla som dockan som bara okej. Han är mörk som fan. Nej, men han var det då när han var liten. Han såg ut riktigt så där. Och han var ju så här bara, men vi hängde och vi for omkring och hittade på jävelskap och sånt där. Nej, men jag kan säga skoltiden där. Alltså, fy fan. På den tiden, nu är det ju förbjudet att aga barn där också. Ja. Och sånt där, men då var det inte förbjudet. När var det förbjudet då? Jag vet inte, någon gång under 2000, i slutet av 90-talet, på 2000-talet någon gång. Men då var det ju tillåtet att bli jagad hemma också. Ja, visst ja. Ja, men det... Och det var ju lite sådär, ja, man fick ju någon örfil eller typ tofflan eller smaka på bälte och typ så här hemma också. Om man var stygg. Ja. Eller gjorde någonting som man tyckte, men jag har inte gjort någonting fel. Ja. Alltså, jag kanske hade hittat på något jävelskap då, men ändå. Eller typ om man fick dåliga betyg kanske, eller då fick man utegångsförbud, man fick inte göra det eller det och sådär. Och ja, min pappa har varit väldigt, väldigt sträng med mig när jag var liten, alltså också. Men han har varit sträng, men nu förstår jag han. Varför. Ja, han visste ju inte bättre. Nej, han har ju blivit uppfostrad på samma sätt av sina föräldrar och så, men ja, det var ju så, men nej, man fick ju, men sen var det ju lite kul när man bodde med mormor och morfar. Jag bodde ju med dem och så sen när man var hos dem alltid, du vet, det fanns en kiosk i hörnet på andra sidan gatan. Det var en sån här kioskvagn. Ja. Och så kiosken bredvid mormor och morfar också. Eller det var en liten så här
kvartersaffär eller vad man nu ska kalla det för. En liten affär, de sålde skinka, ost, kaffe, bröd, alltså kött och allt. Men en liten så här supermarket eller vad man nu ska kalla det för. Men då var det så här att jag kunde gå dit efter skolan eller när jag ville, hämta det jag ville, om det var en serietidning, godis, ja, you name it, vad de hade. Sen gick morfar och betalade typ en gång i veckan. Ja, nej men gud vad så jag hade ju kredit på kiosken. Alltså gud, undrar hur mycket han har fått betala där. Ja, plus att jag fick ju alltid massa mynt av honom för 100 pesos där då. Ja. Det var ju mycket pengar. Ja. Och jag hade ju alltid, jag följde ju med morfar och gjorde vissa jobb. Han fixade ju, för jag ska berätta morfars historia lite längre, alltså här lite längre fram. Men och då var det ju liksom, jag fick ju betalt av honom när jag följde med på hans jobb och sånt där. Eller så, och det var ju så kul för att han var ju rörmokare. Ja. Och typ allt i allo, fast rörmokare var ju han svetsade i koppar och rör och allt sånt där. Och då kunde man vara hos någon i någons lägenhet och fixa, säger vi, renovera läge. Eller jag gjorde vad som helst där som morfar skulle fixa. Och då gick jag bara till kärringen i den lägenheten. Ja, då är min morfar klar. Nu ska vi ha betalt. Och så sträckte jag fram handen. För jag visste ju, får morfar betalt får jag också betalt. Nej men gud, vad söt. Det var lite... Hur tog de det då? De skrattade ju. De tyckte att det var gulligt. Ja, det var... Och morfar bara, men så där kan du inte säga. Hon bara, nej men det var ju bara gulligt. Så där lite. Och jag hade ju min lilla verktygsväska också som morfar hade gjort åt mig. Du var så söt. Fixa i ordning. Och sen hade jag en sån här väska, du vet, där man putsar skor med skokräm och dukar och sånt. För ute på gatan, det fanns ju folk som livnärde sig på sånt där. Men jag gjorde det hemma till mina släktingar. Och då tog jag betalt. Ja. Det var ju liksom, jag har gjort ett jobb, jag ska ha pröjs. Ja. Och sen tyckte jag att det var kul också. Ja. Och då satt jag där och väntade, jag visste att de skulle komma hem, då satt jag där och väntade på min lilla pall med min lilla låda med grejer. Och så bara sätt foten där och så började jag nu smutsiga skor och så putsar de och så kräm. Och visst, det kom på byxorna och lite av varje sånt där ibland. Och du vet ju skokräm, det här svarta. Ja. Inte själva krämen utan det här som du tar med en borste och så drar du och så putsar det. Ja, men jag bara 50 pesos eller 100 pesos och det var ju mycket pengar. Jo. De bara, du får bara 20. Jag bara, då gör jag inte andra skon. Då får du komma med en ful. Ja, okej, du får 50 då. Och det var ju mina morbröder, mina fastrar och typ morfar och sådär. Någon annan där och sådär. Så jag fixar. Så att jag har ju alltid gillat att göra saker. Ja. Och sen vet jag om man kan tjäna pengar på det. Ännu bättre. Du har bara varit smart. Ja. Jag var ju smart som när jag flyttade till Sverige. Jag sålde alla mina leksaker. Eller de flesta leksakerna jag hade. Jag sålde en jättestor Lamborghini jag hade radiostyrd. Okej. Som jag hade fått, den har jag haft i flera år. Jag sålde den till min morbror. Jag sålde andra grejer. Han bara, hur mycket ska du ha? Jag bara, så här mycket. Han bara, nej det är för mycket. Jag bara, då blir det inget. Men du är lika bra, du var redan bra på affärer då. På business då, ja. Ja, det är ju... Ja, det är fortfarande. Ja, men det är ju det jag menar. Du är ju bra på det. Det är ju lite kul, för tänk dig, nu när man sitter och pratar så här, då kommer man ju på vissa saker man har gjort också. Så där, som för det är så jag har inte hört om de där grejerna. Och jag bad ju mamma och pappa nu när de var här att jag vill ha vissa bilder, för det finns inte så mycket bilder på mig från när jag är bebis eller när jag och sånt där. Det finns någon enstaka, för de har försvunnit. De försvann, de korterna. Ja. Alltså de album och sånt där, det har ju tagits. För till exempel, som jag kan bara berätta lite snabbt, till exempel morfar hade ju som ett sommarställe eller ett till hus på ett berg som sådär. Och där, du vet den här bilden där jag står med mamma, jag ser ut som en liten flicka
snicka typ. Nej, men jag har långt gulligt hår så det är en vit som jag tror jag babykläder. Jo, och för jag har inte sett så jättemånga bilder ju, så att jag känner igen. Ja, men hon har röda byxor och så en blus. Jo, den där är jättefina. Min mamma var så vacker nu. Hon var jättefin. Hon är fortfarande fin, men nu hänger det väl lite här och där. Men, nej, men hon... Det gör ju så med åldern. Ja, men det gör det hon på är mig vacker. också. Jo, men hon var jättevacker alltså när hon var alltså ung. Ja, du brås ju på. Ja, och det är ju ganska kul för det är inte för så många år, 10-15 år sedan. Många tror att det var min syster. Ja. Jo, men det har jag ju. Vad fin syster du, och bara håll käften, det är min mamma. Vad vill du? Liksom. Så att det var ju lite, de menar ju inget illa. Nej, men de menar ju. Tog ju det liksom. Ja, bara, vad snygg syrra du, och bara håll käften, det är min mamma. Men då är det ju för att du känner dig äldre. Ja. Eller? Ja, nej, men annars alltså, blir du. Nej, men det är ju för att, vad kan jag ha varit, typ 30 någonting. Mamma såg ju ung, alltså sett, nu ser hon ju äldre ut, mycket äldre, men hon är ju närmare, hon är ju typ 70. Ja, men herregud, det är väl inte jävla konstigt. Fast ändå, man kan inte tro att hon är 70. Nej, det kan man inte. Kanske 55 där kring. Ja, nej men det var ju det, men hos morfar där då, jag ska berätta, 73 under statskuppen och efteråt i flera år. Men där i början, de fick ju gräva ner. Alltså viktiga papper och sånt där från partiet och från facket och typ, för han var ju politiskt aktiv och det var ju pappa också. Där och grävde ner och sånt där. Sen, de grävde ju ner massa saker för att morfar existerade ju inte under en viss period. Men den storyn kan jag berätta nästa gång, för den är faktiskt väldigt spännande. Men jag kan bara berätta det med papperna där. De stoppade dem i plastpåsar och sånt där. Men det var ju ruttet till slut. När de grävde upp det sen efter många år så hade de var ju trasiga, de hade ju blivit förstörda och typ så här. Och det var ju mycket bilder och grejer också. Jaha, okej. Vad tråkigt. Men... Och så att där finns det inte så jättemycket bilder från... Men det var ändå nödvändigt. Ja, det var ju för en bra sak. Så att det finns ju... Pappa har ju alltid varit en sån här, han gillar att spela in saker. Så det finns jättemycket videos från när vi kom här i Sverige och sånt där. Sen finns det ju, det var ju ett sätt också för att skicka till familjen där. Ja. Och så där. Och så finns det mycket bilder här, men inte från den. Men jag har en bild där jag sitter med mina snickarbyxor. Jag har typ en t-shirt under. Jag har mina Diadora-skor som var, alltså det var ju, Diadora är ju ett känt märke sådär. Det är ju som Adidas, Nike så här. Fast det är ju ett italienskt märke som är mycket inom tennis. Och jag sitter med dem som jag hade typ dragit i hälarna. Som man bromsade, så att det var som att det var en liten... Jaha, okej. Där bak i. Och så har jag snickarbyxor och så mitt rufsiga, alltså mitt hår så där som jag var. Och så sitter jag där och ser väldigt så där på en pall. Så det kortet har jag sagt till mamma och pappa att jag vill ha. För det är ett sånt där minne. Minne, du vet. Det kortet kommer jag så väl ihåg. Ja. Bara sitt still. Ja, vi måste, när jag åker ner, då måste jag... Ja, men de måste, alltså, men vill du veta? Mina föräldrar har jättemycket foton och mycket album och sånt där. Ja. Men de har packat ner dem i resväskor, för ifall det skulle börja brinna så tar man med sig resväskorna ut. Då har man kvar bilderna, man bara, men snälla, jag vill se dem nu, inte för fan om 100 år. Det är därför det alltid är så problematiskt när man vill se bilder. Ja. Då har du svaret. Ja. Och lillebrorsan har ju satt nu, han bara, men han har ju erbjudit sig att digitalisera alla bilder. Han bara, varför det? Säger mamma och pappa. Vi har ju album. Ja, men de blir ju, alltså... Då har kan ni dem säkert. Då. Ja. De bara, nej. Så där, så att de ska göra nu, sa pappa, att de ska göra 3 album. Alltså 3... De ska göra på alla bilder, de ska göra kopior och sånt där. Så att alla 3, jag, mellanbrorsan, lillebrorsan, kopior, 3 kopior. Ja, på allt. Ja. Men jag hoppas inte att han skriver ut dem med sin jävla skrivare i vanlig papper. Jag vill ha riktiga foton. Så kom igen farsan, var inte snål nu. lämna in. Nej men alltså det är
flera hundra bilder. Alltså det är resväskor. Det är typ 3-4 resväskor. Fy fan. Med album och bilder. Så, förutom de bilderna de har uppe på så när man är utländsk. De gillar att tapetsera sina väggar med bilder. Ja, jag vet. Alltså föräldrarna. Ja. Och visst, det är jättefint och sånt där. Men det var det som var så kul. Men nu det är för när mycket. Ja, nu ibland. då vi gifte oss. Ja. Då vi var hemma hos min mamma. Ja. Där vi var och åt och det. Ja. Så frågar Francisco mig. Han bara, för du vet sen, mamma har ju inga bilder på mig och Martin uppe något mer. Nej. Sen det brann, för innan hade hon ju bilder på oss. Men sen det brann så har hon ju bara bilder på Ailey, på min brorsas dotter. Ja. Och Francisco bara, är det du? Jag bara, nej det är Ailey. Är det du? Jag bara, nej, alltså, och jag då tänkte ju på det. Nu kommer de väl undra, vad fan har de inga bilder på sina barn? Jag bara, nej, sen det brann så har hon inte satt upp någon nya. Ja, men då förstod han. Jo, fast han, du vet, han är ju så skojig. Så där, jag bara, nej, hon vill väl inte ha några bilder på oss. Och han bara, garvar ju, du vet. Ja, nej men alltså. Det var farsan i ett nötskal. Alltid. Nej, men det är därför alltså, så att det är därför det är alltid ett dilemma när man frågar om bilder eller någonting. Alltså det blir som alltså att det skulle bli andra världskrig hemma. Ja, det är som att de vill ha det för sig själva. Ja, men det är som att det är någon hemlighet. Ja, men det är som att det skulle vara värt typ flera miljoner. Jo, men det är ju det jag menar. Det är ju som när jag vill få bilderna som innan jag fick se på bilderna som din mamma hade tagit med sin mobil. Ja. Jag bara, nej men får jag kolla nu? Ja. Så tog jag telefon och tittade. Och så jag bara, kan du föra över? Nej. Alltså det är som någon med bilder som att jag ska ha de här, ingen annan. Jag och lillebrorsan väntar fortfarande på att ens få se bilderna. Ja. Ja, för vi sa samma dag vi tänkte så att hon inte glömmer bort det. Kan du skicka bilderna? Ja, sen kanske. Ja, men hon vill ha de bilderna hon har tagit. Det är just hennes. Därför ska inte jag skicka några bilder. Och lillebrorsan, skicka inga bilder till morsan av de nästan 300 bilderna du tog. Inte en enda. Nej. Förrän vi får bilderna själv. Vi måste ha någonting att muta. Ja, nej, men vi gör en byteshandel. Skicka hon bilder, då skickar vi bilder. Skickar hon inga bilder, då får hon titta på dem i mobilen när vi kommer bara. Ja. Jag åker och hälsar på, så säger hon skicka. Jag bara, jag gör det sen. Och så blir det inte av, du vet. Bara för att alltså, för jag är så läs på det där med bilderna, att man aldrig får några jävla bilder. Man bara, varför tar du bilder då? Ja. Man bara, för att jag ska ha dem själv. Jag ska se på dem själv. Men det är det jag ska spara dem. Jo, hon vill ha dem. Man bara, du kommer fan ibland inte, du glömmer ju din kod till mobilen, för du byter kod, jag vet inte hur ofta. Och sen skriver du inte upp det. Och din mamma gör samma sak. Typ. Alltså och jag är också lite. Ja, nej, men du är bättre. Alltså, hur många gånger inte jag har fått återställa din morsans telefon? Eller hon ringer mig. Hej, vad har jag för kod för inloggning till typ Viaplay? Man bara... alltså, hur fan ska jag veta liksom? Du har ju fått börja sätta koder. Jag har satt mina egna lösenord. Ja, alltså så att du ska ha dem. På allt. Ja. Det var ju som när din mormor fick ju en iPhone. Ja. Och så skulle ju smarta gänget där uppe försöka fixa det. De hade gjort 6 olika iCloud-konton åt henne. Ja, det var ju då de hade spärrat hela. Ja, de hade spärrat. Jag fick skriva till Apple och vänta, och till slut kunde jag ju lösa det och spärra upp det. Ja. För jag kunde ju, men det gick inte för det var spärrat, och då fick man godkännande därifrån för de ställde vissa frågor och det var massa sånt. Det tog typ 2 veckor. Ja, de där smartasen på min ena sida. Ja, och man bara... jag tänkte alltså, och de bara, nej men det här är skitlätt, vi fixar. De hade gjort Telia, de hade gjort Gmail, de hade gjort iCloud. De bara, det är bara att köpa ny telefon. Ja, de bara, den här funkar inte, det går inte att fixa. Och jag bara, det går visst. Och mormor bara, låt José fixa. Ja. Och mormor bara, hon bara, ja men jag vet en som kan fixa det. Ja. Och så kom de och lämnade den till mig.
Och han bara, ja hur ska du fixa det? Så jag bara, det är inte så svårt, det är bara att trycka in koden. Ja men det är den vi inte kan. Jag bara, men den går att få fram, så jag. Hur ska du göra då? Jag bara, men jag fixar det bara. Ja, varför ens fråga när du inte ens vet själv. Förstår? Nej men när han inte förstår, ja, nej men du vet, det blir ju så. Men hörni gott folk, alltså det var ett jätteskönt surr. Ja. Och jag tänkte så här, nu har jag ju gått in lite grann på min barndom, lite så här, men det finns jättemycket. Men nu har jag börjat värma upp lite. Ändå, de bra minnen, inte bra minnena kan jag ju inte säga både så. Bra och dåliga. Men det är ju bra, sen det här med, visst det är aga och sånt där du har berättat, men det är ju långt ifrån allt, men alltså det kommer ju små. Jo, och det är ju kul stunder. Att få höra. Ja, för så här kändes det jätteskönt att prata om det. Alltså när man kan prata om prata om det och så sen prata om lite annat och så. Alltså är du med? Fast man håller ju ändå en röd tråd över det hela. Alltså att man kommer tillbaks till och det är ju kul att få höra din början med det skolan. Ja, nu är det bara om min skoltid. Alltså det är basic. Det är basic. Men sen kommer jag fördjupa mig lite mer på andra saker. Men jag säger så här. Min kära fru, min bättre hälft. 1000 tack för att du ville podda. Ja, varsågod. Och jag älskar dig. Jag älskar dig. Och jag vill säga så här. 1000 tack till alla ni som lyssnar och supportar. Fortsätt med det så vi kan fortsätta att växa tillsammans och vi får se vart vi hamnar. För hittills har vi 1500 nedladdningar och det är ju 10 avsnitt, det här blir 11:e avsnittet, så jag är supertacksam och det värmer i hjärtat. Jag önskar en jättetrevlig vecka och på återseende och kärlek och respekt till alla. Ta hand om varann. Ha det bra. Hej!